Vi är tillbaka i Valencia. Jag drar mig baklänges. Jag vet inte varför jag äter pommes. Får du äta med sked nu, Linus? Det var elefant. Mr. Lobo approves. Vi är tillbaka i Valencia. Jag och Celine åkte ner lite i förväg tillsammans med hela gänget från Frankis. Det här är en lite annorlunda resa för oss och en lite annorlunda video för att det här handlar om inspiration. Vi ska tillsammans utforska Valencia, testa både spansk mat och liksom världens bästa burgare i princip. Men jag och Celine, vi har ett litet uppdrag först innan vi gör någonting annat. Och det är att testa 100 burgers undercover, incognito. Vi har bokat ett bord under ett fejkat namn och vi ska snart gå dit och testa om den är precis så där fantastisk som vi minns den när de inte vet att vi kommer. Vi tror på det här. Vi syns snart. Nu kör vi. Väldigt goda pommes. Det är typ så här 35 grader ute. Så att vi dumpade Frankis-gänget på stranden. De ligger där och badar och steker och har det gött. Och så tog vi oss till 100 som ligger ganska nära stranden här. Och jag beställde in min favorit, Satisfaction. Alltså ser ni det här? Så snygg. Och alltså, jag är pepp. Jag är vrålhungrig. Jag är första måltiden för dagen. Så att, jag vet inte varför jag äter pommes. Och som sagt, det här är inte en recension. Det är inte någonting sånt. Utan vi vill bara, utan att han vet om att vi är här, testa den. För vi ska äta den imorgon igen. Med resten av grabbarna. Men jag vill göra kvalitetskontroll som vi säger. Vi kör. Alltså ni ser ju, köttet är ju medium för det får de servera i det här landet. Och det är mjukt, brödet är fluffigt, det är en tydlig hängmördsmak, det är smältost, massa sås. Det är precis så som jag minns det. Lika 5 av 5 som senast. Lika 5 av 5 som senast. Baconet är knaprigt, allt är gott, allt är jättegott. Det brödet, alltså vi var ju inne i deras fabrik förra gången och fick se liksom bageriet, de bakar brödet. Och det är fluffigt och mjukt och det är ett av de bästa hamburgerbröden. Jag säger så. Bra tugga där. Får se om Marcus får en nibbel av min burgare här eller hur det blir. Men vi gör så här, jag tar kameran. Det är lite kladdig men det är lugnt. Alla lite kladdiga i det här vädret. Är vi redo? Vi är redo. Jag är redo. Oj. Alltså, det smakar ju så väldigt mycket. Köttet smakas väldigt mycket, osten smakas väldigt mycket, baconet smakas väldigt mycket. Brödet smakar inte väldigt mycket, men jag älskar hur det är. Det är lite salt. Alltså det är inte det här, man är så van hemifrån med att briochebröd är lite så här sött liksom. Men att det är lite sälta och väldigt smörigt. Ja, bra det. Men nu ska vi läsa upp. Och sen så ska vi ta en siesta som spanjorerna gör. Och sen så tror jag att det blir spansk mat för hela köret. Jajamän.
Vi är på Okej, vi kör om. Okej. Ja. Hej! Vi är på dag tjej. Du kör då, du kör. Nej, kör du. Okej. Kör du. Jag ska bara säga, nu blir jag omsjuk. Nu har vi landat i Valencia. Ja, 2 dagar sent, men vi ska hinna ikapp de andra. Ja. För de har ju redan, jag vet inte, grundat här i Spanien. Då måste vi skynda oss. Ja, exakt. Mot Seoul. A few moments later. Alla här. Tycker ni om brödet? Fantastiskt. Jättegott. Jättegott. Bra strunt, bra konsistens, bra... Great bread. ASMR bacon. Ja, det är bra. Här har man ju förbättringspotential liksom. För att vara oss. Det här baconet är fantastiskt. De stod där ute och käkade. Det var så pass fullt. Vem var det som inte är sen? Jag är pepp på att äta upp det här och dra vidare. Absolut. Tack Spanien. Tror att det inte är kladdigt då? Men seriöst, när de tar in killar som gjort såsen också. Så pass. Säg det igen, Linus. Ja. De är ju väldigt seriösa. De har bjudit in snubben som har gjort den här såsen, alltså ursprungssåsen. Han kommer hit och gör de här burgarna tillsammans med dem. Då är de seriösa. Det är bra. Vad tycker du, Mojo? Det ser ju väldigt bra ut. Ser lovande ut. Alltså det här var så jävla gott. Alltså doften är... Nej men alltså det var helt sjukt. Det är helt bonkers. Ja, rökigheten kommer ju direkt och... Fy fan, det hade jag bott där hade jag gått utrikes. Den här köttkvaliteten är helt... Sen är det mycket syrlighet i liksom mandelsmakerna. Ja men du, här snackar vi, den är rosa. Vad gott där. Det är allt är så hängmör så det blir inte ens rosa. Den är bara... Men den bara... Den är blöd liksom. Den touchade ju bara i livet. Men just att pickelsen de har, som är liksom, den är så syrlig också. Den skär verkligen rakt igenom det superhängmörda köttet. Jag älskar syran i den. På det här köttet och den här såsen, det här brödet behöver verkligen mycket syra. Och det har de fått till. Ja. Så det är ju väldigt tunga smaker. Liksom. Vad faller den på? Ja. Om man inte ska vara världens bästa burgare liksom. Det är svårt att svara. Det är ju... Alla de här är ju 5. Herregud. Ja men det fattar jag ju. Och alla är ju så att säga... ish. Det är bra. Porr. Men sen måste vi... Jag vet faktiskt inte riktigt som man ska svara på vad det är som gör att de här inte är riktigt lika bra. Jag behöver textur. Men om jag ska vara helt ärlig, nu har jag ätit den här. Då säger jag att jag vill ranka de högre än 14 i världen. Nu när jag käkar den så här. För mig, det är klart, det är inte Smash, men det är en helt annan klass. Alltså det är en helt annan grej. Men det är det som är så här, Smash är ju det är en svensk angelägenhet. Det är Sverige och västkusten i USA och sen nu är det trendigt. Men ganska enkelt, man måste ju dela upp till olika burgare. Ja, det är helt olika kategorier. Helt olika kategorier. Det här var... Är det någon som vill ha den här klassen? Här har du den. Kroketta. Vi har ju experimenterat lite med hängörat. Inte alls av den här kvaliteten för det är inte genomförbart prismässigt. Men det är nästan för bra kött för att smasha. Ja, absolut. För du steker ju sönder det här köttet liksom när du smashar. Det spelar ingen roll vilken teknik och vilken storlek på puckar och vilken... Det här är för bra kött. Jag skulle aldrig smasha den här köttet. Det är för bra kött för att göra kött. Ja, men, vi har ju typ käkat burgare som typ
jag ska inte säga ha så här bra kött, men nästan. Men då är det bara en marknadsföringsgrej. Det handlar nästan inte om att köttsmaken ska träda fram och sådär. Så jag menar, det här gör de ju verkligen för att höja köttet. Men jag säger alltså, det räcker inte med att... Alltså för många spanska ställen som inte riktigt... Fattar, de har så här bra kött. Men de överarbetar de bollar i typ en minut liksom. Och då blir det blir så kompakt. Och då är det slöseri på... Det är ett annat sätt att slösa köttet på. Ja, men det var ju nästan tärnad och inte malen. Ja, precis. Och det gör hela skillnaden tycker jag. Liksom, hur de hanterar Ja, det här köttet, det är helt rätt. Alltså de behandlar ju köttet som den bör bli behandlat. En sån kvalitet kött. Liksom. Ja, men vi pratade ju lite om det på vägen hit just det här. Det finns ju många ställen, i princip alla ställen har hängvarat kött. Men det finns ändå ställen som gör 2 av 5 burgare för att de liksom hanterar allt. Inte är det fel. Men jag tror så här att det här är Stockholm har det funkat. Absolut, men då hade du det går inte att genomföra det, för då skulle det bli för jobbigt med alla regelverk i köket. 2, vad ska du ta för den här burgaren? 350 kronor för en burgare, det är ungefär där du måste landa. Då blir det så här... So good. Delicious. So good. Perfect. Okej, no. Okej. Visst bör Okej, det här ska bli spännande kompis. Jag rycker i. Vi får be om mer tallrikar om det behövs. Jo. Det är en bild på den här. Får vi börja? Ja. tycker jag. Snyggt färskt. Det här var mer min smak. Det är lite mer... Det här var mer min smak. Kompis, det här var mer min smak. Kanske det du ska titta på i framtiden om du gör någonting. Det är otroligt. Alltså... Ja, det är 10 av 10. Ja, men ser bara ansikten. Men jag har... Det är väldigt gott alltså. Det är det som är så jävla spännande. Det ska bli kul även imorgon att testa. Men alla har ju så jävla olika smaker. Så att säga. Det är så kul nu. Alltså, den här för mig var 2 gånger bättre än den innan. Men jag gillar när det är lite mer sås och andra typer av smak. Jag är inte en typisk cheeseburgare. Men jag gillar när jag har andra grejer. Jag tycker det här var nästan nivå för mig, för min del. Alltså. Jag tror att det som talar till Souls fördel är att de är en restaurang. Nu är de snart 2 restauranger, men de är bara en restaurang. 100 är ju liksom... De har typ 8-10 restauranger nu och 2 städer. Och liksom, är det en kedja så är det ju jag, liksom, det vet ni ju själva, att det kan. Jag säger, Man måste ju standardisera och centralisera. Jag var i London nu och käkade på både Bleecker och Burger Beyond. Liksom. De var ju... Thank you. De har ju också liksom tappat för att de gör större kedjor. Men det här liksom, det är... Cuando vayan por la mitad se quieren añadir un poco. Sí, por si acaso. Extra sås. Some extra sauce? Okay. The burger's already gone. Put it here. Another half here. But I would love to only taste the sauce. Jag säger det. Ahí déjaselo ahí arriba. Så det här var typ det godaste jag ätit. Nej men det var det. Det här passar mig så jag tycker det här är alltså. Fan vad gott. Ja men om du ser den här jämfört med den åt först. Ja, men den första var bra men det här är ju någonting. Jag tycker också den här är helt. Ja det är den här som har svarta frön. Det är den du tittar på. Det är helt magiskt. Men märkligt, alltså såsen i sig har jättemycket hetta men den försvinner på burgare. Det blir mer ett djup. Ja men alltså början var inte stark men smakar bara på såsen, det är en stark sås. De är baklänges. Det är baconsylt. Oj. Jag kan säga att jag hade kunnat tycka det började. Jag kände till det så det här var perfekt att dela. Men allting har väldigt mycket smak. Och det är så att köttet suger upp det och brödet liksom. Jag förstår vad du menar. Man känner inte av hettan så mycket liksom. Jag gillar
det är så lätt och... Det är... Löst. Helt sjukt. Det var faktiskt Hur mycket mer? Är det 5 000 som var? vi hade 5. Vad hade vi? Everything is food starting. Ska jag... Nu är man nöjd. Vale, pues la historia de Soul es un local que se monta con 30.000 euros que nos dejó nuestra familia y era un poco el medio de vida de mi padre, porque él no tenía intención de trabajar para nadie, sino que tenía algo dentro especial guardado para él. Después de algunos problemas familiares, el COVID, yo entré en la empresa y un poco somos la combinación de la hostelería antigua, lo bueno que tiene la hostelería antigua y la hostelería moderna, y hemos combinado un poco los dos mundos para crear algo único, especial y adecuado a todos los públicos. Cada día que nos levantamos intentamos mejorar procesos, las salsas, la carne, el pan, y realmente creo que lo que nos hace especiales es que nos dormimos todos los días pensando en hamburguesas y nos despertamos todos los días pensando en hamburguesas. No, but the reason why you told us some very interesting things about you started to do this collab. You did this thing with the Valencia sauce. Yeah, so I mean, essentially like 5 or 6 years ago, a couple of young guys who were just starting out with their account, they thought it would be a quite cool initiative to get as many burger restaurants as they could to recreate a bacon cheeseburger. So if you could, no limits, you know, what would you do to create the perfect bacon cheeseburger? And then so we, like 6 months prior, we tried the Emmy sauce in the States and we fucking loved it, and it was a mind-changing burger that literally, like, everything started from here again, you know, like it was working up until the Emmy. We tried the Emmy and then it was like, nah, there's so much more out there now, you know, like this was the real catalyst. And so we were in New York and we got a hold of the original recipe of the sauce, and we brought it to Spain. We did an Emmy burger to kind of like honor Matt and Pizza Loves Emily, and then a few months later these guys came in with this idea, and we were like, we've got the sauce, now what do we do? So we imported in some Grafton cheddar when you still could, and we thought, right, what do we do with bacon? We can candy bacon, we can fry bacon, we can slow cook bacon, we can do it a million other ways, but not a single place in, I don't think, Europe at the time was using bacon jam. And obviously when you're flicking through thousands of hours of social media and seeing all the things that are coming out of the States and all the new flavors and all the crazy stuff, and we were like, that just will work, because the spiciness, the acidity of the cheese, the spiciness of the sauce, the acidity of the cheese, and then the sweetness of the thing, and we knew it was just like perfect balance. When we launched the burger, it was for I think 2 years straight like regarded as like the wildest, craziest thing to ever hit Spanish shores, and then after time we started working with friends, and we just kind of spread the love, and it just got into many places as possible. So when we tried Soul's version and we came and there was Joe Berger was here, there's quite a few people, like I remember we were all sat down at the table, we looked at each other and was like, these guys have just nailed it. Like what we kind of did the tiny little bit at the start, these guys turned it into something that was just insanely good. And yeah, and that's kind of where it goes. And then now we've done like collaborations with John in Argentina. We've done what's their place in New York, Jose Andres' place, Little Spain. So we went into Little Spain and we did some burgers in there. Like, and then in Valencia, there's probably like 5 places that we've got this burger now. It's just like, it's just created its own little world to itself, you know, and it's really cool. It's really, really cool. And the best thing about Spain is that 90% of the burger owners, we're all friends. Like we traveled together. I've been to New York with Tarantin Chiflado, not with 100, but with Soul Coffee, with Jenkins, with all these guys. Like we all learn from each other, and it creates an amazing world. There's no cutthroat mentality here at all. It's we're all in it together. If Spain gets better at burgers, we get on the map, and then people come to Spain. Like, and that's kind of what we've always been about. Yeah, that's something unique for Spain, I think. You have like a network. You're like help to elevate each other. It's really cool. Yeah, like the guys today, like you told them you were coming. They're like, Ryan, you have to be here.
You know, it's a brotherhood that we have kind of between us, and we love it. And people have good years and they have bad years, and it kind of all goes like this. Apart from 100 only have good years because they like but no, these guys too, man. In the last 2-3 years, like seeing the level of their burgers go from good to really good to mind-blowing. You know what I mean? Like, and they've got the one thing here, they've got an identifying flavor. That combination of their dry aged meat, the amount of fat it's got and the cheese melt, it creates a texture in your mouth that you won't find in any other. But for me, like, I can't find it anywhere else. It's like a weird little texture that you've got in your mouth, but it defines them, and I love it. Like, I absolutely love it. So yeah. I think this guy loves burgers. A little bit. Yeah, a little bit. Yeah, okay. Me too. Okay, we can be friends. We can be friends. Thank you so much. No worries. Yeah. Bueno, soy José, el padre del otro José, que somos de Soul, de una hamburguesería pequeña en Poiporta, que pues hoy por hoy, gracias a que, por ejemplo, vosotros estáis aquí, no sabemos el por qué ocurre todo esto, pero seguramente que sea por el empeño que le ponemos y la calidad del producto y el cariño del corazón que le ponemos a hacer todo lo que hacemos cada día. Estamos aquí haciendo hamburguesas en pleno mes de agosto con un calor que flipas, y a las 4 de la tarde me llegan aquí 3 guiris, sí, lo digo. Y digo, cocina cerrada. Y ahora habíamos dicho a 2 o 3 mesas que no. Y lo vi con una cara de pena, que el único de nosotros que hablaba inglés era Adrián, y le dijimos, hazle unas burgers como sea, porfa. Se las hicimos, y gracias a eso están aquí. Han är ju pappa Soul. Det är han som är the soul soul. Marcus står och viftar där. Ja, McRibben mitt där. Vill du ta över? Nej. Då får du vara tyst, för du förvirrar mig. Oh, cheesy bacon. And go. Hej, hallå! Jag har McRib. Mytomspunnen McRib. Jag har aldrig testat den här. Men jag har hört många prata om den. Det är kultförklarad. Tubby, vill du vara med här? Ja, nej, precis. Jag har ju käkat den i LA 2017. Och ja, den är kanske mer rolig än vad den är god. Men ja, nej, jag ska inte antipeppa dig, men så här ser den ut. Det är som så här lång Burger King hade så här långa burgare förut. Sen om de har det fortfarande. Det är väl med bacon lite? Med bacon och ost. Bacon och ost, ja. Och det är liksom det är all included. Det är en fläskburgare då. Det är inte alls vad jag brukar restera. Jag kan snabbmatsburgare till fläskburgare. Men jag tänker att du kan väl njuta av den här. Får jag äran? Vi hörs. Vi hörs. Hej då. Ses han. Jag bara kolla på pjäsen här. Som pojken sa. Vänta, vem har pjäsen? Det är sent i Valencia. Det är typ 35 grader. Jag är redo. Det är jättegod. Det bästa Linus har ätit i hela sitt liv. Han behöver inte säga någonting, vi bara textar här. Släng i väggen Soul. Den är fläskig. Som flickan sa. Det jag säger med, den har en mer alltså den har mer potent smak än vanlig McDonald's-burgare har. Den smakar verkligen mycket av fläskköttet. Jag tycker den är ganska nice, om jag ska vara helt ärlig. Kan man få sig en nibbel? Jag får ta ett bett till. Skryt. Alltså, men du har ju käkat en fläskburgare i Japan, eller hur? McShwine-käse i Japan. Det där skulle jag kunna käka igen på Donken. Det var fan gott alltså. Kul. Oj. Det smakar ju korv. Alltså. Ja. Den var trevlig. McRib får en försiktig tummen.
av Linus, kanske inte resten av gänget. Ja, nej. Alltså, men det, alltså, hej, vad förväntar man sig? 5 eller vad? Nej, alltså det är ju snabbmatsburgare. Det är inget vi recenserar. Eller... Men alltså som en kultburgare så är den är rolig. Den är kul att äta. Ja, ser du McRib, äter en gång, sen är du nöjd. Nu är vi alltså på väg till 100s preppkök med Frankies för att liksom visa dem hur det ser ut bakom kulisserna, hur det funkar med logistiken för alla deras restauranger. Vi har ju kollat in den förut, det ska bli jättekul att dra den en gång till. Jag tror att en viktig sak att poängtera är att burgarscenen i Spanien och särskilt i Valencia är väldigt olik den som vi har i Sverige. Det är tjocka puckar som ni såg på Soul. Det är hängmört kött. Det är väldigt, väldigt medium. Liksom, så det är en helt annan köttkultur de har som liksom, och man börjar reflektera det. Det kommer ni även se hos 100 att man har, många restauranger är supertjocka. Ni som var på Stockholm Burger Fest och käkade 100s burgare, ni märkte ju att det var ungefär så fast det var smashat. Men här i Spanien så har de alltså inte smashade burgare i samma utsträckning. Det är värt att poängtera det på något sätt. Ja, så att det... och det är ju roligt att visa något nytt och det är därför Frankies åkte med på den här resan. Få nya inspirationer, få nya takes, saker och ting. Men det är också därför videon kanske blir lite annorlunda än våra vanliga videos. För det är mer tankeverksamhet som sker. Ja, precis. Här vi reser inte runt bara för att recensera utan vi reser runt för att liksom lyfta och liksom, skapa mer inspiration liksom, till svenska restauranger. Det är coolt faktiskt. Visa vad de gör utanför Sveriges gränser. Ja, verkligen. Det är en hel burgarvärld här ute och det är så kul att liksom föra den till er tittare. Sticker vi till 100s preppkök. Gör vi. Hip you. What you're going to see now is something that doesn't exist any other place in the world as far as we know. They don't know what are they putting into the blend. We know what number 2 means. It's part of the beef it is. They don't know. Very satisfying, stressful. Wow. My dude. It's all to share, I guess. So I'll put one thing right here and one more burger, the Señor Gabo. Ja, vi pratade om det sist, nu måste jag låta så, men om man kollar på de här burgarna, de ser ju inte jättegoda ut. Jag tycker inte det alltså. Ja, men det är ju inget grönt och det är inget... Sen är de vid 10. Älskar Linus min också. Kolla den här. Yes. Second hand smoke. Amazing. Jättefin. Det var lite lustigt när historien berättade om han tysken. Hur var den, Mr. Lobo? Mr. Lobo approves. Det här är ju som Bleeker på steroider. Den är helt galen. Alltså vilken smak. Man har satt Bleeker-smakerna.
Vill du veta en hemlighet jag fick i köket? De rostar ju sitt bröd i en brödrost vanligtvis. Men eftersom att Bleeker steker sitt bröd på stekbordet så har de ett litet stekbord bara för det här sesambrödet. Nej, det är sant. Vad roliga de är. De är så himla roliga på 100 alltså. Jätteimponerande. Det här är helt magiskt. Är du nöjd? Jag är jättenöjd. Vi kan ta det. Ja, det kan vi göra. Kan vi klippa in en varg-emoji över Tobies huvud? Japp, jag photoshoppade in honom som en hel varg till och med. Ja, snyggt. Honk, honk. Congratulations furries. Jag har inte sagt ett ord. Jag kan ta och dela på den här Mr. Loba. Den här? Jag tror vi behöver kvarten där. För att vi är många som ska testa. Okej. Jaha! Okej, ta det sen. Den behöver kvarta. Ja, jag fixar det. Ju bara bestämt. Jag tycker inte kvarten. Linus, den måste jag få filma. Ge mig det där. Det var lite sötma där i. Det är faktiskt sinnessjukt. Hitta på. Så ska de säga att löv. Och jag ska säga det kanske några är som blir rädda när ni ser det här. Nej, det här är jättebra. Det är liksom högsta kvaliteten på biffen. Alltså, de testar kontinuerligt. Ja, alltså det är våga, för det här är något speciellt alltså. Fan vad vackert. Ja, det är otroligt. Ja, det här är också otroligt. Annan nivå det här. Alltså, jag gillar att baconet är så Crispy crunchy. Ja. Det är otroligt. Och jag älskar bacon. Det är liksom... Men det blir någonting väldigt trevligt med, när vi har ett tjockt bacon som är väl gjort så blir det något annat. Och de sa att de gjorde den i 2 processer eller 3. För det där hade man gått igenom en när vi smakade. Ja, precis. Och sen, det blir 3. Och sen... Ja, nej, det är 2. De kör det där och så får det svalna. Och sen gör de klart. Ja, det görs ju under från början. Sen gör de klart det här på stekbordet innan servering. Fy fan vad bra. Det är helt röd i ansiktet av köttgrosor. Nej, det är så jäkla bra alltså. Känns det tog in för få burgare. För nu ser jag utan. Och om vi ska... Vadå? Vad är det här? Så har jag käkat. Det är det som finns kvar tyvärr. Om du inte tar en tugga av Linus burgare. Hallå. Ja, hallå. Kan jag ha haft en burger? Det här är väl fjärr. Mr. Sir. Har du ätit Lobo? Nej. Nej. Den var sinnesfull på. Så har ni ätit på Bleeker i London? Nej. För den är ju som sagt inspirerad av Bleeker. Ja. Men den här är alltså milsvid bättre. Alltså nu efterhand. Den är bättre än Bleeker. Ja. Den är vad Bleeker var till början när de hade riktigt tjocka puckar. Och liksom, den här är liksom det är så mycket mer. Och den där. Vilken skillnad det är när de gör på sitt sätt jämfört. Alltså, den som jag på Stockholm Burgers var amazing. De var helt gudomlig. Men när de har köttet så här. Alltså köttsmaken. Alltså den är brutal. Ja, ja. Får jag äta någon gång? Ja. Det tog så lång tid så jag har redan börjat nibbla, men... Helt ärligt så tycker jag faktiskt att det var det. Alltså det är ju värt en flygbiljett, åka hit, äta och flyga hem. Gör det! Gör det! Jag är djävulen på din vänstra axel. Gör det! Jag tog något för en burgare. Som du säger, jag börjar bli så mätt så att jag tänkte jag tar den. Jag måste inte ska vänta. Mer mat till Toby! Nej. Det här är ju vad jag drömmer om att käka. Det är liksom det här hängmörade som jag snackar om. Det är så funky och det är så mycket smak. Man blir som man blir omtumlad i huvudet när man äter det här. Jag vet inte. 120 dagars hängmörat kött. Precis som Toby. I wish. You wish att du var så här lyxig. Ja. Jag är typ 18 minuters hängmörad. Ja.
Men jag sa det förra gången också när du käkade. Det smakar nästan inte riktigt burgare. Det smakar liksom... Ja. Det är därför vi inte rekommenderar egentligen att ta det här. Alltså jag tror folk behöver förbereda sig nästan. Ja, det där ska jag aldrig första början man äter. Ni har ju sagt det så många gånger också att det föreställer på något föreställer någonting annat. Så man har ju tänkt så, vad är det? Det är ju svårt. Jag hade svårt att förklara det här för någon. Det är något man inte ätit innan. Ja, men det är ju någon helt ny grej. Det är nästan... Jag vet inte, det är så många... Det är nästan... Det är nästan fiskigt på det. Liksom, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Det är så otroligt stark doft. Jag vill nästan säga lukt liksom, för att det, om man inte vet vad det är så kan man nog tycka att det är ganska... Ja, när det var närmare i början så är det en helt annan doft än vad man har känt innan. Men jag måste säga, jag tycker Loser som burgare är bättre, ja. Är bättre. Och jag tycker att det är den godaste burgare jag ätit. Klart. It's going very well. Amazing. Ja, det här var verkligen tubbkaka. Tubbkaka. Ja, väldigt gott. So it's been great to see you again, guys. Hopefully you liked it so much as the first time. We enjoyed a lot going to Stockholm, and I think we are going to go again next year. No? If you invite us, we will love to go back and make some burgers there at the Stockholm Burger Fest of 2025, right? So hopefully we'll go there once again. See you next time. See you guys. Bye bye. Bye. Elefant. Jäkla monster. Oj, oj. Man ska inte vara rädd att bli kladdig när man käkar burgare. Skål! Ska vi liksom... Vad säger du, Linus? Det ser så jäkla bra ut. Man känner bara doften av den här funkiness av... Det är ju riktigt hängvara kött. 60 dagar typ. Jag ser fram emot det där. Den där bildmässigt kan jag tänka mig, den ser ut att vara klass med pizzalagsstämning. Ämnesställ. Det är galet. Jag håller med dig. Alltså vilken jävla... Kul med mac and cheese. Den här lokalen är katastrof att spela in ljud, kan jag säga. Ja. Jag ska prova Paul Finch-kopian. Det kan inte vara någon av de stora men det var mac and cheese som pratar hej. Vad sa du, Marcus?
Det kan ju vara någonting från såsen och sånt där, men jag smakade bara lite mac and cheese. Och den smakar också hängmörat. Tobbe, vad tycker du? Jämfört med 100. Den är jättegod. 100 Sport Finch är liksom... Det är en annan liga. Men det här är jättebra. Alltså det här köttet är så... Det är så himla gott. Men det är så olikt någonting. Alltså allting här på Moflete är liksom... Det är som att den är byggd för Instagram liksom. För det är så otroligt maffig. Men allting är supergott. Jag käkade den här mac and cheese-burgaren. Och det är liksom... Den är krämig och dekadent. Och liksom det är en komplett måltid. Det är riktigt kul. Mycket bättre än på festivalen förra året. Linus nickar. Supersmarrigt. Allting smakar väldigt mycket här och det uppskattar jag. Det kanske inte har samma finess som 100 då till exempel. Men allting smakar mycket och det är jättegott. Och ja, det är klubbigt liksom. Nej, right, måste vi gå. Den vill jag prova. Ja, gör det. Det måste vi gå. Men... Det räcker med att smaka såsen egentligen. Ja. Det är inte riktigt vibades 100% med den där 100-kopian. Det var att den hade någon slags sojasås i sig. Det blev en ganska lite överhängande sälta som jag kände var liksom kanske lite väl tung. Då var jag kommer tycka att mac and cheese-burgaren inte med barbecue-sås borde vara tyngre, men det var den inte. Den var mer komplett. Alltså, jag måste nästan gå och käka en stor vegetariansk blandsallad, liksom en sån här imorgon. Vet du vad den här påminner mig om? Gasolin. För du blir inte fast på steroider. Den här påminner mig om gasolin. Ja, intressant. Ja, vad tycker ni? Jag provade den. Jag drog mig direkt tillbaka till gasolin. Men den riktiga hängmörade 120 dagar, det kände man ju. Men det här kändes till och med mer hängmörad än deras vanliga. Men jag tycker alltså, den är superfunky den här. Jag tycker ändå att köttet är godare på 100. Jag vet inte, det är... Någonting med att den har mer en stekyta på utsidan liksom. Det blev så här lite mer komplett bett liksom. Ja, och så både de och framförallt Soul så hade de maler mycket grövre. Och det tror jag är en väldigt bra sätt att behandla en sån här hängmörad kött. Soul var ju kärnan. Det var inte en smakare. Det tycker jag lyfter jättemycket. Det blir så här, det var helt annat textur att äta. Det gör sig bättre faktiskt. Ja, det här är ju liksom rätt så finmalen. Ja. Ja, men den här blev aningen nästan, inte smetig ska man inte säga, men det är verkligen en helt annan textur. Ja, jag vet. Så det är verkligen hans. For you, the Divito burger is the creation of our chef. Okay, the Divito burger has a thick bacon, bacon smoked Gouda, and beer barbecue. Okay? Beer barbecue. Wow. Okay, thank you. You're welcome. Sorry for the mess. Doesn't matter. Den var väldigt god. Den här är mer rosa också, tror jag. Och det är mycket, den var faktiskt jättebra. Den här var jättebra. Vad sa du, Pierre? Ja, nu är det... Tobbe säger nu är det stopp. Du vet att det börjar imorgon också? Jag har plats med lite öl, men inga mer baljor. Hur gott den är. Det löser vi, eller hur Tobbe? Det blir jättebra. Un placer, mi nombre es Divito. Hoy están en Moflete. Un gusto de que hayan venido para acá. Moflete es una hamburguesería que ha nacido luego de tantos viajes de Joe Burger alrededor del mundo probando infinidades de hamburguesas. Junto con sus mejores amigos han creado Moflete, en el cual hemos creado una carta en la cual hemos intentado inspirarnos en cada uno de sus viajes. Han estado probando lo que vendría siendo nuestra esencia. Con los viajes, la marea, cada una de sus burgers está inspirada, llevan su nombre de algo muy especial que les recuerda a su infancia, momentos que han vivido. Por ejemplo, la marea, que viene siendo nuestra bacon cheeseburger, que lleva ese nombre porque es
es su banda, su grupo de música favorito. Luego está, por ejemplo, la S y la Ryan, que son dos burgers en la carta en las cuales se han inspirado y tiene ese nombre por dos amigos de Joe, los cuales han creado cierta influencia en ellos en el mundo de las hamburguesas. Han estado probando también la Divito, que es pues mi burger, lleva mi nombre, que ha sido una burger en la que me he inspirado en mi amor por la barbacoa, ya que en Moflete pues intentamos hacer todas nuestras burgers a la parrilla. Esperamos que les guste y que hayan disfrutado de Moflete y que nos visiten cuando quieran. Muy bien. Gracias. I don't understand, but you do it really good. When we finish the blend, we put it inside the machine. This one? Yeah, that one. And we have a very different temperature low down. I don't know how to say in English, but this is a 2-3 grade. And when we put it over there, in 5, 10, 15 minutes more or less, we change the temperature at minus 40, minus 50 more or less. Okay, this is because the blend have a little bit of water, or the meat have water, and if you freeze it in a lot of time, you crystallize the water. Okay, if you have a short time, that water it's I don't know how to say it, but it seems that one after freezing and the before freezing. It's the same one, the same blend, the same thing, the same properties, and if you do with a lot of time, the properties you lose are not that. the same. Not the same smell, color, taste. Okay. Exactly. 4,000 kilos of meat only for burgers. Every day? Every week. 4,000 for 5, more or less. Piensa que hace 2 años hacíamos 400. Yes. 2 years ago we did it like 400 at the week. And wow, amazing! That's amazing. I love it. I don't know how to say it in English, but as a very different sensation that we come here, see the work, see the workers, see the owners, and I don't know how to say it, explode like the vibe. De var väldigt degig och härlig, så jag gillar dough liksom. That's what you said. Så är det kul. Nej. Restaurant is here. Yeah. Vi är på Jenkins. Leroy Jenkins! Days, 40-45 with 90 days, but it's very soft. This is the rack of tomahawk, 45 days on rate. They are perfect. Jag behöver sallad alltså. Får du äta med sked nu, Linus? Det är så man äter kött och potatismos. Ja, det är en tomat.
Jättegott. Det är så jäkla kontrast mot allt annat nu. Det är så här. Jag förväntade mig att det skulle plocka ännu mer. Allt annat var så här flavor bomb liksom. Den var jättegod. Lite mer salt. Jag gillar den. Det är rent avskalat. Palettrensare. Köttsorbet. Yes, då har vi käkat på sista stället här i Valencia och Frankis, vad har ni tyckt om resan? Vad känner ni? Det har ju varit väldigt annorlunda börjare från Stockholm. Wow, vilken resa. Det har varit överväldigande, verkligen. Och tack, och det är jättekul att vi fick vara med på den här resan. Vi följer med på den här resan. Vi har ju fått prova några av världens bästa burgare. Kanske något helt annat än det vi håller på med i Sverige. Men det har ändå varit så intressant att se. Det vidgar ju verkligen ens vyer. Vad man kan göra, sättet som de ser på produkten. Det sättet de behandlar, de här fina råvarorna som de jobbar med. Det fantastiska köttet och hur de behandlar det här fina köttet. Som sagt, det är en helt annan typ av burgare. Vi jobbar med smashburgare, men nu fick vi prova väldigt bra ställen som gör lite tjockare puckar. Och den respekten de har för råvaran och hela processen och hela processen är så genomtänkt och att allting, de har liksom kvalitet rakt igenom och de gör jobbet och hela produkten håller en så pass hög kvalitet. Det är inte bara köttet, självklart köttet är fokus här. Det märker man när man äter burgarna. Det är verkligen fokus på köttet. Det är hängmörat, det är djupa fina smaker. Men de bästa ställena, baka eget bröd. Alltså varenda detalj har de tänkt igenom. Det har varit jättekul. Väldigt lärorikt. Vi tar med oss massa med idéer. Vi tar med oss massa nya intryck. Och väldigt kul att se. En sak är säker, vi kommer tillbaka. Ja, verkligen. Valencia. Ja, tummen upp. Ja, Valencia, vi gillar det. Det har varit jättekul. Vilken stad och vilken grej. Superkul, och vi vill tacka er för att ni hängde med på resan och gjorde det här möjligt, den här resan. Och vi vill ju visa nya saker för er och det har varit en superhärlig upplevelse faktiskt. Tack själva. Ja, till nästa gång helt enkelt. Ses vi snart igen.